5 sekunder. Der kom starten. Stian Haugland med nå. Ja. Nej, han har kommit ner i samtidigt. Rune Andreasen vill gärna vara med I kompensera ta honom också. Ja, ja. Det bra då, tänker jag. Men där han kommer där. Fyrverkeriet kommer på nedre del. I sin Citroën. Rune söker bra stadningen på en andre. Tar in en gång då. Det är 10 mål, så är det så. Nej, vi åter på 35-63. Da har vi brødrene begge stående inne der, etter hverandre. Det mulig da? Jeg tror ikke det, det jo litt komisk, egentlig, at begge to stående på indre blad nå. Ja. Her kommer Haugan frem til ny passering av hjulet nå. Du gjør et 11.49, et 11.49. Jävligt många som kör med för lite. Jag följer på.